I Unicum får rektor Samira bra stöd för både information och händelser för hela det systematiska kvalitetsarbetet med att följa upp, analysera, planera och genomföra, men också kring stödinsatser med översikter, men också att kunna gå in på enskilda barn. Här längst upp så ser vi hennes grupper. Under grupperna så finns de senaste meddelandena. Här går det också att se alla om man klickar för det. Och här har hon också en överblick över sina förskolor och det senaste systematiska kvalitetsarbetet helt enkelt. Finns det planeringar, dokumentationer, reflektioner och analyser? På den här startsidan så hittar hon också de meddelanden som hon har skickat. Om hon klickar här under meddelanden så hittar hon de som hon har fått, de hon har skickat och de utkast hon har gjort. Och det går alltid att öppna upp de här och redigera dem ifrån den här sidan. Under kom ihåg så är det kommande händelser som finns. Klickar tillbaka på start. Översikten. Här uppe till höger så kommer Samira åt sina externa verktyg. Vi klickar här till höger. Och till exempel om man har då Office 365 som Samira har, så kan hon klicka på Office 365 och komma direkt till sina dokument eller det team som hon befinner sig i. Vi går vidare till förskolan Tornet. Och på förskolan Tornet så har hon 4 grupper. Det är 2 barngrupper, en personalgrupp och en vikariegrupp. I personalgruppen så samlar rektor Samira de övergripande planeringarna för hela förskolan. Och här kan också då pedagogerna lägga in reflektioner och analyser. I de här grupperna, isbjörnarna och pingvinerna, där jobbar pedagogerna med den pedagogiska dokumentationen och det systematiska kvalitetsarbetet. På sin startsida kan också rektor Samira på en gång här skapa nytt. Hon kan skapa nya lärloggar och nya meddelanden som hon då kan skicka till den här förskolan eller både till förskolan Tornet och förskolan Båten och till de roller som hon önskar komma i kontakt med. Rektor Samira vill ju ha koll på det systematiska kvalitetsarbetet för hela förskolan, för grupperna och för de enskilda barnen. Och går hon in under läroplan så finns de lärområden som Samira har skapat på sin förskola. De här lärområdena täcker alla läroplansmål i kapitel 2.1, 2.2 och 2.3. Och det går också att klicka upp respektive kort här då. Samira går tillbaka till förskolan Tornet och hon vill ju se det här för en grupp och kan då välja läroplan även här. Klickar hon upp kommunikationskortet så finns det också samlat här dokumentationer så att hon har bra koll på det systematiska kvalitetsarbetet. Det finns också stöd då för att kunna filtrera på tid så att Samira kan kolla på progressioner. Under fliken undervisning, den här finns för både gruppen och barnen, så kan man även här filtrera på tid men också välja respektive kapitel som man är intresserad av om det finns planeringar, dokumentationer, reflektioner och analyser. En annan sak som är viktig för rektor Samira, det är arbetet med stödinsatser på sin förskola. Nu är vi ju på isbjörnarna, vi kikar här hur det ser ut. Vi väljer stödinsatser uppe till höger. Och här får ju då Samira en bra överblick hur det ser ut för gruppen. Finns det anteckningar, anpassningar och processer kring särskilt stöd? Och även här så kan hon också få en bra koll på när saker och ting i tid behöver vara färdiga. Här kan hon också gå in på varje barn. Och genom att ha allting samlat på det här sättet så får Samira ett bra stöd i sitt pedagogiska ledarskap på sina förskolor. Om Samira funderar över hur hon ska göra någonting om hon glömmer bort, så dels så finns det här uppe till höger ett frågetecken där man kan klicka. Det finns också ytterligare ett sätt, och om vi går till hamburgermenyn här uppe till vänster så kan vi gå ner på Academy. Och här kommer hon direkt till filmer som hon har bra nytta av när hon jobbar i Unicum.
Små korta filmer som gör att det blir enkelt att göra rätt.